take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands were on. I turned him to gold and it took him higher. Well, I'll be a daydream, I'll be your favorite things. We could be beautiful, get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go. Deep in my bones, I can feel you. Jobbigt för idag, men vi älskar det helt enkelt. Det här är en av de sjukaste vintrarna jag varit med om, tror jag. Det är så fantligt mycket snö. Hej allesammans, välkommen tillbaka. Ny video. Där sitter uppe på ett fjäll alldeles för mig själv. Helt underbart här just nu, alldeles vindstilla. Det är lite kyligt, vad kan det vara, 13 minus kanske. Och jag är ute och testar lynxen lite mer. Jag lär mig nya saker på dem varenda dag. Det händer lite nya grejer för mig i år. Som ni ser nu så sitter jag på ett fjäll. Och de flesta kanske antar att det är Jorm jag sitter vid, men det är det faktiskt inte. Utan jag har flyttat hit till Saxnäs. Jag kommer samarbeta med Marsfjäll Mountain Lodge i vinter. Ni där hemma kommer ha chansen att följa med mig och eventuellt Västland någon gång också. Att fara ut till såna här underbara ställen. Där vi... Och så kör vi lite lösnöåkning. Jag kommer vara där, filma er. Göra den där filmen till ett minne som ni får ta med er hem då. En film som ni får ta med er hem helt enkelt från helgen här på Marsfjäll Mountain Lodge. Flesta sätt ni som följer mig på Instagram vet ni också att jag kommer samarbeta med Northbike. Jag är ambassadör för Northbike. Och kommer köra deras lynx här då, R1. Och jag är super tacksam. Jag hoppas på att köra lite mer sådana testvideos där och visa upp er. Jag vill gärna visa 3.9 också. Jag vill visa 3.7. En av mina favoritskotrar också, 3.7 faktiskt. De här, jag tänker köra den här helt standard år. Det enda jag gjort är att byta styre och styrhöjare då. Jag kör med 3-tumshöjaren och så kör med RSI's egna backcountry styre. Suveränt styre för mig i alla fall. Så kör jag 137 och har gjort det i 4 år nu. Femte säsongen är det väl här. Så att jag testade, jag var lite skeptisk när det kom till lösningåkning. Och det var nog de flesta som visste att jag skulle köra den här. Och mattan och sånt där. Det är 59 mm matta. 38 framvagn kör jag med i år då. Lite bredare. Får en mer stabilitet på den. Den blir lite svårare i branta terränger. Inte lika förlåtande som 36an. De flesta tycker att den är kort. Och... Den är faktiskt kortare än vad de flesta kör. De brukar ju köra 154, alltså 3.9 och den längden. Det här är någonting som jag kommer leva på då. Dels att filma åt er så att ni får de här filmerna som minnen hem till er. Sen kommer jag även fortsätta min YouTube så att ni kommer få de här videorna varje söndag, varje torsdag. Nu har den här videon lite sen och det ber jag mig ursäkt för. Om ni har chansen att ta er till Saxnäs så mejla gärna mig. Så ska vi göra ett upplägg på hur vi skulle kunna lägga fram den här videon då. Så att ni får det bästa utav det bästa. Lite vad ni vill ha för slags video också spelar ju roll. Men jag fixar det mesta helt enkelt. Och den här filmen kommer ni ha kvar resten av era liv. Och det är nog ett minne som ni aldrig kommer glömma. Med gäng ut, filma allt ifrån amatörer till professionella, eventuellt då. Företagare som privatpersoner. Ut, filma, ha riktigt kul och fånga det på film helt enkelt. Det är väl mitt mål med den här verksamheten. Jag kommer försöka filma så mycket som möjligt så att ni får vara med här och hänga med och se lite vad som händer i mitt liv. Ni kan även följa, lägga till mig på Snapchat så ser ni mina stories och där, vad som händer lite mer.
Följ med på Instagram. Där kommer jag lägga ut bilder och videos här. Jag hoppas alla där hemma har hittills en sjukt bra vinter. Det är så pass mycket snö nu så att man får riktigt bra träning om man är ute och kör. Men jag hoppas att jag får träffa er också. Jag hade några norskar nu som kom hit från, de hade åkt 110 mil. De har kollat mina videos och sånt där också. Så jag ska ner och ska träffa dem nu. Köra lite med dem. Så att det ser jag fram emot. Och jag hoppas jag får träffa någon av er någon gång här framöver. Men som sagt, har ni vägarna förbi Saxnäs, släng gärna iväg ett mail eller någonting som så jag vet att ni är här. Så kan vi säkert dra ihop någonting kul tillsammans. Filmning, lite åkning. Får ni ha det bra tillsammans så hörs vi på torsdag då. Lite gas funkar ju allt. Då tar du ungefär vart fan du vill.